God middag, gott folk. Ja, du och jag igen på tuben här. Ursäkta. Jag blev så jävla förbannad nu när jag såg att hemtjänsten... Jag ska läsa här och kolla vad det står här. Och nu ursäkta jag med. Vaccinbrist stoppar vaccineringen i hemtjänsten. Då ställer jag mig frågan till dig, din jävla skata Hallengren, din förbannade fitta. Jag säger fitta till dig, för det är du. Du ska ju se till, du är ju för fan, du är ju, vad heter det, minister för det här jävla skiten. Och hur fan kan du inte se till att få hem vaccin då till hemtjänsten och andra som behöver det? Ni pratar vitt och brett så in i helvete om det här med vaccin och det ska bli så bra och så vidare. Och, men när du kommer till krisen och ställer frågor till dig så nej, det är inte mitt ansvar. Jag har beställt, jag kan inte göra någonting åt det. Nej, men herregud. Är det jag? Nej. Så håller du på hela tiden. I agenda var du än är någonstans så håller du på att skylla ifrån dig. Och nu kommer det på nätet igen då. Att det är vaccinbrist på hemtjänsten. Jag menar, kan du förklara för mig det, Hallengren? Din jävla pianofjant. Eller musikledare. Du kan väl inte ta en ton medan det är på tv. Där du står och tjötar. Det är väl den enda tonen du kan ta. Och den är ju så falsk så det är, man ryser när man hör dig. Alltså jag blir så jävla upprörd. Det är du som är socialminister som har ansvar för den jävla skiten. Du har betalt. Du har 140 000 i månaden, din jävla apjävel. Ja? Och kan inte se till att fixa så att det fungerar skiten. Ni skriver avtal med den ena med den andra. Men se till för fan att de levererar då också. Det är en stor jävla skandal. Du skulle ha en raket i röven och ut med det här från regering och riksdag. Allt vad det heter. Kan du spela pion upp i himlen istället? Herregud vad förbannad jag blir alltså. Jag blir helt tokig. Det är ju en stor jävla skämt hela du alltså. Och Stefan Löfven anställde dig och utser dig till minister. Du har ju varit på flera ställen i ditt jävla stoppskott. Ha? Dra åt helvete med dig din jävla skata, säger jag bara. Jag blir säkert avstängd på YouTube också. Jag skiter i det. Jag blir så jävla förbannad. Hur fan kan man ha en sån jävla socialminister? Jag fattar inte det. Bra betalt, men gör ingenting. Gör inte rätt för pengarna. Nej, det behöver man inte. Har man den röda partiboken, Socialdemokraterna, S-et, ja, då behöver man inte göra mycket. För då spelar ingen roll hur mycket fel du gör. Lite klapp på fingrarna. Så är det saft och bulle. Ja, det är det bra sen. Mm. Ja. Alltså, jag blev rosenrasande, mina vänner. Jag blev vansinnig. Det är bättre att jag slutar innan det spårar ut åt helvete alltså. Tjingeling.